att starta eget, det konsumerar ju det mesta av ens liv. Så det är ju verkligen viktigt att ni tycker om det ni ska göra. Vet du vad? Du kan få ta ut klassen i några dagar och prova din idé. Skojar du? Vi ska långt ut som fan. Bort från den här skiten. Ja, nu går vi vidare. Du, de får fan hämta maten. Jag går inte längre. Nu sätter vi oss ner i lugn och ro allihopa, så ska Jonas visa på kartan var lägret är någonstans. Helvete eller? Jag vet inte om du känner av stämningen här, men det här med att inte veta, det gör ju dem oroliga. De är inte vana vid den här situationen. Är du tårta? Den är min. Är du helt jävla IQ-befriad? Nej. Är du? Jag bygger en fälla. Vi måste ha kött. Vi behöver inget jävla kött. Ett vågbo. Ge mig kniven.